Jag tror att ett viktigt första steg det är att fundera på att säkerhetsarbetet traditionellt sett har handlat väldigt mycket om IT-säkerhet, tekniska saker. Men vi bör mer och mer inse att även de mjuka värdena måste med för att vi ska bli säkra. Personalen måste vara säkerhetsmedveten. Det är ett bra första steg att inse det och agera i den riktningen. En aktiv och engagerad ledning är också en viktig framgångsfaktor, så är det ju alltid. Men här är det även viktigt att ledningen inte bara är engagerad utan verkligen förstår varför arbetet är viktigt. För det innebär att de på ett trovärdigt sätt kan förklara det för alla anställda, varför man ska göra som man gör. Inte bara att man ska, utan att faktiskt förklara varför. Det skulle kunna vara att se över incidenthanteringsfunktionen. Jag tycker ofta att det finns anställda som anar oråd men inte riktigt vet vad de ska göra av det. Och i de fall de faktiskt rapporterar, då verkar det vara svårt att veta vad man ska göra av det. Och det är någonting man kan jobba på, tycker jag. Arbetet med att skapa medvetenhet, det är en långsiktig process. Man måste först identifiera vilka behov man faktiskt har. Sen så får man ta reda på vilka funktioner man faktiskt ska använda för att hantera detta. Och till slut så inför man dem enligt en prioriterad ordning. I en säkerhetsmedveten organisation så är man faktiskt medveten om att man kommer att bli angripen. Och det gör att man utformar sin verksamhet utifrån de förutsättningarna. Man kanske till exempel övar på att bli angripen så man får en vana i att hantera en sån situation. Slutligen är det viktigt att man tar sig tid att utvärdera sitt arbete och det måste ske på ett strukturerat sätt. Det här är en gemensam nämnare för de som faktiskt lyckas med sitt arbete.